devil! Yes, yes. Delaney tar fram bollen och här går undan när Braithwaite kommer. Han kommer mot Jansson som är först. Bra, Pontus Jansson. Antonsson som var så nära att kvittera, men bollen vill inte in. Kan vi väl tro att det var för att få undan lite tid här i fall. Titta på Pontus Jansson. Brentford, it breaks to Tony who takes a touch. Still has it, Ivan Tony, and it's turned home. Haglund. Skulle mycket väl kunna vara frispark. This is Aaron Gunnarsson. And now it's Peter Whittingham. Craig Newmark fancy his chances. Droppar på Emil Salomonsson, men ni ser, det är fyra ljusblå runt honom. Nästa boll för Halstig. 37 matcher. I den 40:e minuten så hyllas han här på Gamla Ullevi. For Brentford, this to sink Watford, and they have... På Anders Svensson. Det är frustrerande för Tern som hade... en hel ocean att få bollen på ute på vänster. 23 Andreas Blomqvist. För 92 egen produkt som spelar centralt på mittfältet. Här man. Det är pour Campbell à nouveau qui va tenter de travailler percé, repris par Jansson. Pas pour Lado Jansson. Vibe. Och hörna blåvitt. Wants it on that left, swings it in as well, and there's the equalizer! Bahoui som utmanar, Johansson behåller bollinnehav, in med bollen in centralt, men undan Pontus Jansson precis framför. Ända fram till Vibe här. By Cash. Through the crowd it goes. Tony's there. Trodell och Tidaberg behöver ju göra rejält mycket mer nu i den här matchen än vad de har mäktat med på teamens spela. And it's led to this corner, which is taken by Dallas. Jansson with a free header and bundled in. Och Malmö FF. Pontus Jansson täcker ut den där bollen. Carvajal, again a good cross, again. Skit i efterhand. Och han möts dem igen och här kommer Hussein då som springer rakt in i Jansson. Det är chansen absolut fortfarande deras. Här är Fransson. Och Terin! Joao Cancelo, finta, palla dentro, intelligente per Quaresma che allunga la falcata. C'è però in traiettoria Jansson. Onside, onside. Hussein, vem, vart kan han hitta in här nu då? Ja, bra arbete av... Bruno Perez per un'eventuale ribattuta, parte lo spiovente. Jansson! E stavolta è buono il gol del... Titta på Kiese Thelin som kommer ner den här bollen och som får bollen igen kanske av Telo, men då är Jansson där. Kvist i kampen med Pontus Jansson, det blir lite rörigt. Men Jansson har med sig bollen när han kommer ut ur situationen och möter publikens bifall. Spring i benen igen. Martin Eriksson lägger bollen till Simon Gustafsson, Simon Gustafsson och kommer Pontus Jansson precis. Ja, det är bra. Jansson! Och det är 2-0 för Malmö FF! Pontus Jansson! Och fått en del utrymme där. Det är en löpning som tvingar Pontus Jansson till en lång... Jaglowski ut och stöter bollen på egen spelare och då trycker Jansson in 3-2 för Malmö. Position, here he is.
Jazz Richards, Ricky Lambert looking to attack it again. Pontus Janssen is there. Onyo lyckas hitta fram till Rodevåg. Det kan bli någonting för Falkenberg. Rodevåg in i straffområdet, får bollen lite långt ifrån sig. Jansson framför Antonsson. Stånden kvittering. Daniel Larsson mot Haginge. Pontus Jansson 1-1. Och han frälser Malmö. Salomonsson. Sobralense. Jansson emellan. Colpo di testa di Maximovic. Jansson prova ad andarsene su Toni. Kommer Boman. Ja, nedtagningen är bra. Jansson. Evita De Luca, ora Pontus Jansson. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad.